Väldigt få erbjuds information om den nya patientlagen när de uppsöker en vårdinrättning för vård. Detta är Elisabeths erfarenhet. Tänker på det här med patientlagen, så är det ju inte någonting som jag känner att jag har blivit erbjuden eller föreslagen saker och ting. Utan många gånger så är det på mitt eget driv att jag har tagit reda på saker och ting. Jag heter Elisabeth Skyo. Nu är det så att jag är väl en person som vet lite grann hur jag vänder och rör mig. Men det är inte alla som gör det. Så att det är jätteviktigt det här att man ändå får en rätt information och hur man ska gå tillväga. Och vilken behandling som finns att tillgå. Så att man ändå får chansen att på något sätt välja. Varför gick du med i Neuroförbundet? Den stora anledningen var nog det att jag kände att jag vill träffa andra som har samma sjukdom. Och få den här liksom, känna den här gemenskapen och känna att man inte är ensam. Och förstå på något sätt att det går att leva ett bra liv trots att man har då funktionsnedsättningar som påverkar en. Men att man får lite tips och idéer. För det är ändå skillnad att prata med någon som har samma sjukdom och vet lite grann vad det handlar om.